Men kan vi inte köra sanning och konka? Jo, okej. Okay. Ska jag börja? Ja. Sanning eller konka? Tycker ni kan bestämma tillsammans? Jag sanning. Sanning. Sanning, ja. Okej. Okay. Vem var det du kysste allra först? Åh gud, jag tror att han hette Andreas. Och det var på ett skoldisco. Och det var en riktig sån här långtradare. Liksom så. När vi gjorde sanning och konsekvens kändes det riktigt konstigt. Blev det pinigt nu eller? Speciellt när du står bredvid mig. Men en bra övning. Christian? Okej, okay, tack. Sanning eller konka? Du får bestämma, jag vet inte riktigt. Nej, då får du sanning. Okej. Är det någon du är kär i här? Nej, inte direkt kär, men ser okej ut. Okej. Vem? Nej, det var bara en sanning. Jag är inte direkt kär i någon. Bara att någon ser bra ut. Liksom. Inte att jag är liksom bombkär. Liksom. Men jag tycker någon ser bra ut, ja. Jag tar konka. Jag ska gila. Ska jag gila? Ja. Okay. Upp till bevis nu. Den satt långt inne, okej. Okay. Är han godkänd? Ja. Jag skickar den här till Astrid. Astrid. Måste jag ta sanning då? Okej. Okay. Ja. Finns det någon här runt bordet som du tycker om? Kanske. Det känns som att det är lite, det finns lite love is in the air här kanske på lägret. Vi får väl se. Jag vet inte riktigt om jag gillar någon än, men vi är väldigt bra kompisar, så vad som helst kan hända. Var det en lättnad? Det här är Fixaräventyret.